Jag heter Jussi Hynynen. Jag bor i Kungsör, strax utanför Kungsör ute på landet, ett litet ställe ute i skogen. Det jag idag smider mest av, det är nog till grossister och byggvårdsbutiker. Och sen gör jag även beställningsarbeten, kurser, prova på smide, demonstrationssmide. Ja, att jag kom in på det här, det beror ju på att man flyttade min ordinarie arbetsplats och jag inte ville följa med. Och då var man ju tvungen att hitta på någonting och det tog ju inte allt för lång stund. Kanske en timme. Då hade jag bestämt mig. Och samma dag på kvällen så då steg jag ut en grund till en liten smedja och började gräva. Den vägen började. Jag heter Torsten Almén och jag har jobbat med smide då sedan början på 1970-talet. Vi flyttade hit 72 och då byggde vi upp då en smedja och en bagarstuga. Och där började jag smida, men jag har ingen speciell utbildning utan jag har varit runt och tittat på olika smeder som håller på, gamla smeder som höll på att jobba. Och lärde mig lite undan för undan. Jag har gått på lite kurser då ihop med hemslöjden. Bland annat nere hos Hans Karlsson i Vara. Annars har jag inte så mycket utbildning där utan jag är mest självlärd hela tiden. Så småningom så hamnade jag på en marknad, inte så långt härifrån, Julita. Och då såg en kille som satt med en vikingatida berg och smidde eldstål. Och då pratade jag med honom lite grann. Och det var ju då Torsten Almén då. Och fick reda på att han höll kurser. Och så småningom så anmälde jag mig till en kurs med 2 veckoslut så här. Fick lite grunder där, liksom lite vägledning hur det går till. Och så därifrån så fick man bygga på. Och sen har vi ju haft Torsten som mentor genom alla år. Så man måste nästan ha någon som stöttar upp en ibland när det känns hopplöst sådär. Ja, vi har ju haft kontakt hela tiden. Ibland har jag ringt och pratat med honom och berättat detaljer jag håller på med. Jag har fått tipset av honom och ibland har han haft kontakt med mig och så har vi löst problem tillsammans. Så vi har ett utbyte av erfarenheter tillsammans som fortfarande är väldigt aktivt. Ja, det är ju alltid jätteviktigt att man har någon som man kan bolla idéer med, för ofta när man står med ett jobb så har man ju liksom en tanke att så här ska jag göra. Och så visar det sig att det kanske inte fungerar riktigt så bra som jag hade trott, och då är det bra att prata med någon. Man får en liten input, får en annan vinkel till det man jobbar med och så fixar man oftast till på något sätt så. Så att ett utbyte, det är jätteviktigt att ha. Här står jag med en skave från troligtvis 1700-tal. Det är ju föregångaren till vår moderna hyvel i stort sett. Och vi har fått ett uppdrag att vi ska göra då ett nytt stål till den här skaven. Och det ska jag göra tillsammans med Jussi här. Och då ska vi titta lite på hur den här stålet är uppbyggt. Och det här stålet är ju uppbyggt på så sätt att det har man lagt själva äggstålet på framsidan och sen är det mjukt järn hela bakstycket och skänglarna upp som man fäster i skaven. Som den här skavstålet är uppbyggt nu så ska man alltså lägga ett tunt äggstål på högkant på ämnet som ska bli själva skaven. Då lägger man på det så alltså.
Det finns ju ett annat sätt som man kan göra på också. Då lägger man stål hela vägen på flatsidan så. Fördelen med det är att då har man mycket mindre stål i framkanten när man ska slipa den. Här har man stål hela vägen. Det är lite svårare att åtgärda den då när man ska slipa upp den eller bryna upp den. Då lägger man äggstålet på det sättet. Och så smider man ut och formar skavstålet. Och här har man då fördelen att man får bara ett tunt skikt med stål på ena sidan. Och så är det mjukjärn till resten. När man slipar den får man alltså ett mycket lättare grepp på slipstenen när man har det här mjuka järnet som fäster på slipstenen. Här har man stål hela vägen, hela äggen. Och den är lite tyngre att jobba med då. Sen har det ju, spelar ingen roll för användningen liksom. När man jobbar med stålet håller ju lika bra på den här tunna som det gör på det som är helstål. Så det är siktet vi har inställt på nu. Ja, då får vi väl försöka se om det går. Ja, och då börjar vi med att vi tänder upp fyren. Vi kommer att forma till stålet och lägga på dem först. Vi börjar med det stålet som vi lägger på högkant på, som är byggt likadant som den här skavstålet är. Och gör en replika av det först. Och då har man ju lite problem, om vi kan gå in på det nu, att det här stålet ser man att det släpper lite grann här i kanterna. Ja, det är lite sprickor där. När de lägger på det så. Och det är ju ett problem man får när man har ett stål ligger på det sättet. Och sen ska vi då smida ner det som ska vara själva tången, infästningen i skaven. Man smider ner det då så drar man isär den biten ifrån själva äggstålet. Att det är svårt att få det att greppa så pass, för man kan inte smida med för hög temperatur för då förstör man ju lite av äggstålet i kanten, utan man går ner då med och tunnar ut den här till rätt bredd, då kommer man att dra isär öppningen. Så att då brukar jag göra så att jag tunnar ut äggstålet och lägger ner den så jag väljer ihop den en bit upp. Att jag tunnar änden på äggstålet och lägger upp det. Då får man det att sitta ihop. Då tycker jag det blir ett bättre resultat. Men det funkar ju det här med, det syns ju. Varför gör man på det här sättet när det andra sättet verkar ju mycket bättre? Ja, det beror ju på att förr i tiden när man hade blästerjärn, man framställde ju ofta järn själv. Det gjorde ofta många bönder på den här trakten utan myrmalm och järnsand. Så framställde man ju järn. Men det var ju ett mjukt stål man fick då. Så det här mera kolrika äggstålet, det fick man då skaffa ifrån annat håll. Ofta var det ju en import från andra länder till början med, innan vi kunde kola upp själva. Så det är därför man använder det i så liten omfattning som möjligt. Det är alltså mycket dyrare material, mycket svårare att få tag på. Ja, ekonomisk fråga. Ja, absolut en ekonomisk fråga. Så det var därför man gjorde så. Ja. Idag tänker vi på ett annat sätt, vi har tillgång till material på ett annat sätt. Och då kan vi lägga andra synpunkter på vilken effekt vi får av att ståla på olika sätt när man sen ska hantera stålet. Ja. När man gör ett sånt här verktyg som man har ett laminat kan man säga utav stål och mjukare järn, så får man ju en mycket starkare ståldel på grund av att den ligger infästad i det mjuka järnet. Det mjuka järnet gör ju att stålet så att säga inte brister, utan det har en viss vidhäftning och blir på så sätt mycket starkare för påverkan. Inte för en normal användning när man bara har trycket direkt emot äggen, då spelar det inte någon roll, men om man så att säga böjer på den. Ett helstål som man böjer för kraftigt, det kommer att brista om det är hårt. Men i och med att det ligger vält på en mjuk järnskena så blir det så att säga en limning emot ett mjukt material som gör att det inte brister alls lika lätt. Då börjar vi med att göra ett sånt här järn. Ja. Och då stålar vi det på samma sätt som det här är stålat.
Då får vi börja och bearbeta. Det här ämnet har jag gjort så att det passar till det här järnet. Man ska ju ha samma bredd på stålämnet som man har på det mjuka järnet för att välla ihop. Annars så får man ingen bra övergång emellan. Så då måste jag börja bearbeta änden som jag pratade om för att få den att fästa sen ordentligt. Så vi värma på den lite grann här först. Vi ökar på ljudet här. Det stör någon. Och det här ska vi ju bara upp i smidestemperatur nu då. Om man upp värmen så går det ju lättare sen. Behöver bara komma hit så jag får en antydan om. Och så går jag ner på städkanten här nu. Jag får den där lilla näbben, att den ska vara lite tunnare ut i änden. Annars så får man det att lägga sig över järnet och då får jag ingen bra infästning på den där. Och så ska jag göra likadant på andra sidan. Här står det ett 1-procentigt kolstål. Är den känsligare för värme då än? Ja, ett 1770 till exempel som är bara 0,7 kolhalt, det är betydligt enklare att välla utanpå. Det tål ju mycket högre temperatur innan man får så att säga skador på stålet. Så det är kolhalten som bestämmer det lite grann? Det är kolhalten som bestämmer vad temperaturen, hur hög temperatur man får ha på stålbiten alltså. Vad händer om man går för högt då? Förstör man stålet? Ja, då blir det först grovkornigt. Och sen när man smider på det då i den höga temperaturen som man belastar den och spricker det sönder. Jaha. Så att kör du med ett 1770 stål som är 0,70 i kolhalt ungefär så är det betydligt enklare temperaturmässigt än att jobba med det här som är 1% kol. Och gränsen ligger väl ungefär på 1,2% kol vad man kan välla fritt så här utanpå alltså. Om man lägger in ett i mjukt järn då kan man ju jobba med högre kolhalter men inte så här öppet som man ska välja på. Ja, det ser man. Nu får den här svalna lite grann så här innan vi fortsätter för jag ska ju i fortsättningen nu börja med att välla fast den ena änden där. Och den här biten då som vi ska välla på, det här slipar rent på ena sidan och sen bröt jag på den lite vatten på den så. Så jag vattnar, fuktar den ytan som jag ska välla på och sen lägger jag på flussmedel på det där vätskan här så då fastnar ju den där. Ja. Det är nästan, jag tycker det är det säkraste sättet att veta att man har fluss emellan. För det är bara när vi fäster på, sen måste vi ju se till att vi får på flussmedel även på själva ståldelen för att flusset ska ju inte bara hålla bort grötskalen emellan så man får bra infästning utan det ska ju samtidigt skydda stålet. Det blir som en glashinna utanpå så att syret inte kommer åt och bränner sönder det. Okej. Det är på gränsen alltså. Jag petar ju bort det där. Då ska man ha den ligga ungefär mitt för. Det är lika stort avstånd. Så. Men nu har du två olika. Du har en mjuk och en med hög kolhalt. Hur vet du att inte den tål om lika mycket värme? Nej. Liksom sen smälter bort så att man... Det är det som är svårigheten nu. Att det här mjuka järnet tål ju väldigt hög temperatur. Du kan nu gå upp så att det sprutar vita gnistor om det utan att det blir förbränt egentligen. För du har så lite kol i det. Ja. Men däremot den högkolhaltiga biten vi lägger på här. Vi säger att det här mjuka järnet tål 1400 grader utan att bränna sönder. Så tål den här stålbiten jag lägger på, den tål inte mer än max 1100 grader. Så det är där svårigheten ligger nu. Och nu ska vi värma underifrån upp i det här mjuka järnet. Men
i och med att det är så pass brett nu det här, så får vi lov att lägga lite från sida till sida så här. För annars så kommer vi att bränna sönder bottendelen på det här innan vi har det så varmt här uppe så vi får vällningen att bita. För välden är ju egentligen att man värmer materialet till att bli plastiskt. Och då ska man flussmedel se till att allt glödskal emellan lätt försvinner när man slår ihop det. Men då ska molekylerna bita i varandra. Det ska inte bara ligga som ett lim utanpå alltså. Utan det ska liksom greppa i varandra. Det är först då man får den här riktiga vällningen så att det håller. Finns det några riktlinjer i elden? Det är ju svårt att se vad man är i temperatur då. Ja, man får hålla ett öga på det där. Till början med nu är det ju ingen fara. Vi har den inte så djupt ner i elden till början med, utan vi låter värmen lite långsamt krypa in genom det här mjuka järnet. Och håller hela tiden den här känsliga stålbiten uppåt. Så att vi har den skyddad. Och sen får vi hålla koll på det vartefter vi ser att temperaturen stiger upp. Men man måste ju samtidigt se till att man håller värmen kvar. Att det liksom måste vara en tät värme där. Det får inte ligga helt ovanpå, för då klarar vi det inte. Det är lättare med den andra vällningen vi ska göra sen. Då är det inte lika svårt. Den ser man lättare på. Så vi börjar med att fästa själva änden på den här nu. Sen kan vi vända på biten och fästa andra änden på stålbiten. Ja. Och då till början med jobbar vi med en väldigt lätt hammare. Det är inga stora effekter vi ska hålla på och jobba med här. Och stora krafter. Men nu börjar jag få lite färg på järnet inunder där. Ja. Och då får jag börja lägga den lite åt sidan så här så att jag får in värmen ända upp emot ståldelen, men försöka skydda ståldelen i alla fall så pass mycket så att den ligger fritt. Men du ser ståldelen där, ja, jag ser det. Hur temperaturen liksom börjar komma upp i den också. Det är lite annan färg på lågan. Ja, det blir en liten gulaktig ton på lågan när du kommer upp i närheten av rätt temperatur. Och det beror ju inte på stålet, utan det beror ju på flussmedlet som vi har lagt på. Jaha, det är det som gör att vi får en förändring i lågan. Men det kan ju vara ett riktmärke som man ska titta på. Men nu kan vi lägga på så du ser att värmen förs över till det här hårda stålet. Ja. Så att man får det, först när det låg ovanpå, när vi tog ut den, så låg den ju helt synlig ovanpå, helt annan temperatur. Men sen får den upp temperaturen när jag liksom lägger den emot med hammaren. Så att man får den att greppa ordentligt så. Så nu syns den inte längre var skarven ligger där. Så har det varit en atomvandring där alltså. Nu hoppas jag att jag har fått molekylerna att bita ihop där. Nu ska jag värma på lite längre bit och fästa den lite längre upp. Man får som alltid tänka på att inte lägga ner stålet så djupt så att luften syremässigt kommer åt den innan, liksom, syre ska ju förbrännas i kolet innan det kommer upp till stålet helst. Ja. För just när man jobbar med så här höga temperaturer, då är det ju svårt alltså. Men nu i fortsättningen så ska jag lägga på lite borax, lite flussmedel även uppe på stålet så här för att skydda stålet. Nu flyter flusset ut och lägger sig som en glashinna på stålet och gör att luftens syre kommer inte åt att förbränna kolet som finns i stålet. Okej. Men samtidigt måste jag ha upp temperaturen på stålbiten så jag får ju inte vara för blyg heller. Men du ser att den kryper upp undan för undan nu. Det är lite hårfin balansgång där. Ja, det är en hårfin balansgång. Det är det som är spänningen med att hålla på med sånt här tycker jag. Och då blir det liksom lite olika på olika stål också eftersom de tål olika precis, mycket. Beroende på stål. Men det här stålet är ju ett rent kolstål. Det är inte några legeringar i överhuvudtaget. Det finns ju lite kisel och lite manganit, men det gör det ju alla stål då. Så ska jag fästa en bit till på det här stålet nu. Du ser att det här mjuka järnet börjar bli riktigt varmt i botten där. Ja. Och sen byter jag tång
Och då ska jag jobba ifrån andra hållet. Så nu ska jag börja med att fästa den här andra änden nu som ligger öppen fortfarande. När jag får upp lite värme på den så ska jag lägga på lite mera fluss på den också. Och du kanske vi har haft den en del när vi har skrapat med tången där. Men jag föredrar att man ska ha rätt mycket luft. Man ska ha en intensiv fyr för att det får inte ta för lång tid heller. Ja, då blir det mera glödskal. Precis, ju längre tid det tar ju mera glödskal blir det på materialet. Va? Men det får inte vara så mycket heller att det liksom förbränner materialet. Man ska ju hinna hantera det. Fortfarande balansgång. Fortfarande balansgång, alltid när man håller på och stålar. Det är lite enklare att använda den här och lägga på flussmedel på sidan här. Det är borax. Kunde man inte använda sjösand och sånt här också? Ja. Förr i tiden hade man ju bara sand och då var det väl kvartssand. Ja. Det skulle vara kvartshaltig sand som man använde. Och det går bra att använda om man har bara lågkolhaltigt material. Men kommer man upp i lite högre kolhalter då är det svårt med bara sanden. Ja. Och gamla väldningar, gamla vapen och gamla redskap och sånt där, då var det aldrig så höga kolhalter i stålet som man la på själva. Så att man klarar sig rätt länge med bara sand. Nu har inte jag sån sand utan jag kör med borax för då klarar jag allting. Förenklat kan man säga så. Och det här kan man ju nu i fortsättningen, ser man när man håller på och smider att nu syns det inte någon skarv emellan stålet och det mjuka järnet egentligen. Va? Men nu ska vi sträcka ut den här biten, tunna ut den och sträcka ut den. Och då kan det ju hända att man får en liten öppning någonstans, men det går lätt att göra om. Va? Det kan man välja en ny väldning på då. Så nu ska jag sträcka ut den här biten som jag har stålat, men helst inte slå så mycket på de där bitarna som ska vara själva fästet i skaven, va? För att jag ska ju ha en viss tjocklek kvar på den. Det är lätt att bränna bort och slå sönder för mycket. Ja, just det. Så det är när det är två material som är varma som sträcker sig, det är då de kan gå isär alltså? Ja, men det gör inte det om det är tillräckligt hög temperatur. Då funkar det bra. Problemet vi får med att det är olika kolhalter, olika material, det är ju sen när vi ska värma den och härda den. Det är då vi får problem med att det blir olika storlek på det. På den gamla skaven så har vi ett breddmått på ett färdigt mått då, på ungefär 2 cm, 20 mm. Och tjockleken på den ligger på det gamla skavestålet här. Det ligger på drygt 3 mm mitt på, så det blir rätt så tungt. Det blir inte mycket kvar. Nej, ska vi försöka hålla oss till det då får vi sträcka ut den här en bit. Men vi hade ju, det var 3 mm tjockt ungefär. Och det är ju, vi ligger på närheten där nu. Och du ser, här har vi, man ser lite grann här. Det kan vara att det var dåligt förberett när vi passade ihop det, att det kanske var en liten kant på den så här. Men vi gör en ny väldning på den.
Nu är det ju risk att det har kommit inslag i den då. Nej, det kommer inte inslag, sådana sprickor är det inte. Nej. Men däremot så kan det ha bildats glödskal i den. Ja, glödskal. Och då måste vi hålla bort då med det här flussmedlet. Ja. Man måste värma det lite först innan jag lägger på flussmedlet, annars så får jag inte flussmedlet att smälta ut på en gång. Men det är ingen fara liksom om man ser att det blir en liten öppning. Det kan man bättra på efteråt. Nu ska jag gå över på en lite kraftigare hammare istället. Den förra hammaren var ju väldigt lätt jag hade. Och det går ju inte åt några stora effekter i slagen nu heller. Men nu får man ju passa sig så att det inte blir för varmt. Det är nu det finns risk att jag får sprickor i stålet istället. Va? Nu har vi kommit så långt att det ligger lite tjockt fortfarande, men vi kommer att smida lite mer på det. Men det ser ju ut som om väldningen har funkat där ordentligt. Nu ser man den här glasytan du pratade om förut. Så nu fortsätter, nu ska jag värma upp och borsta bort den där glasytan med en stålborste. Så att nu ska vi försöka slätsmida alltihopa. Och har vi då det här flussmedlet, den här glashinnan ligger kvar på, i all synnerhet på stålet, men det är även på järnet då, så blir det gropigt. Man slår ner de här. Man slår ner det. Ja, precis. Och det vill vi inte göra. Utan vi borstar bort allt så först och sen kan vi fortsätta att smida. Nu ligger vi någonstans på 3 mm där ungefär i tjocklek. Vi ska ju kanske slipa lite på det också sen för att få en yta på stålsidan så att det blir slätt. Så nu ska vi tunna ut den här på stålsidan lite grann. Och även då måste vi tänka på att vi har tillräckligt hög temperatur så att vi inte får stålet att lossa ifrån det här mjuka järnet. Att fogen håller ihop. Nu ska vi bestämma, den förra hade vi en stållängd på ungefär 1 decimeter på det här ursprungsstålet. Så vi ska hålla oss på det nu också. Lite grann och ta på varje sida för att hålla oss på den där decimetern. Så stålet räcker ju till. Hade vi nu börjat smida ner direkt här så hade stålet släppt om jag inte hade fäst det innan. Va? Så nu hoppas jag att jag får nytta av det. Rätt ordning alltså. Ja, men precis. Det går det andra också, men det är svårare. Då får jag värma på lite grann och sen använder jag den här ansatsen jag satte i. Där har jag en rak sida och en sned sida här för att liksom skära in. Lägger jag direkt över en rundad städkant här, då drar jag med mig mycket mer utav stålet. Lite försiktigt här nu så att jag inte förstör för mycket. Så jag får den där ingången på. Och sen kan jag börja smida på. Även här måste jag då se till att jag har temperatur på biten när jag jobbar. Nu kan jag öka på kraften lite mer i slagen när jag ska sträcka ut så här. Så får vi vända på den. Och lite värme på den här också innan jag börjar att sträcka ut den. Inte för mycket värme, men i alla fall lite.
Så får jag gå ner på städet igen och jobba med den. Du ser att den här kanten har jag kommit åt och fått lite för djupt där, så det måste jag bredda ut nu innan jag fortsätter att forma den, annars så fattas det lite där ute i änden. Den har ju blivit lite tjockare också inifrån. Men enkla verktyg gör det... Ja, det gör mycket nytta. Ja, och ska man göra många då har om man inte har det där. Ja. Sen tar vi upp ett annat verktyg som jag använder för att på den ena sidan av det här stålet och få det riktigt flat. Nu tar jag och sträcker ut den här lite grann. Vi får ut bredden på den. Och här har jag stål rätt igenom, så det kan jag ju vara lite generös och trycka på. Och i det här läget nu så får jag bestämma vilken sida ska jag ha som flat sida. Är det någon som ser bättre ut än den andra? Men det ser inte ut att vara någon större skillnad på hur stålet ligger på biten. Så nu börjar jag här, i det här verktyget att göra en plan sida och en fasad sida. Men jag smider inte ut det fullt. I gamla tider smidde man ut det i stort sett till full ägg alltså, men idag förenklar vi det genom att slipa fram det sista. Ja, det finns bättre slipgrejer alltså. Du ser att när man kommer upp i rätt temperatur då, så försvinner ju glödskalen när man smider på, eller borstar på den så här. Ja. Nu har jag fasen ligger i stort sett ifrån en sida på stålbiten. Jag slipade först nu så här, för så här vill jag att det ska se ut färdigslipat, grovslipat på äggsidan på stålet innan jag fortsätter att forma det färdigt här nu. Sen kommer jag inte åt att slipa här invändigt. Fortsättningsvis nu så ska jag forma stålet efter, jag har gjort en mall efter förlagan på stålet jag har så jag får ungefär samma storlek. Och så kommer jag forma det här stålet, bocka det så. Bocka ner skänglarna för det som ska vara infästning i själva skaven. Och sen efter det blir det härdning, anlöpning. Och sen blir det färdigslipning. Jag måste bocka ner det så jag får en vinkel. Och det ska vara motsvarande vinkeln som jag har ungefär här på mallen inritat. Då ska jag värma bara baksidan så jag inte stukar till äggdelen där när jag bockar det. Så, då tar vi nästa sida också. Och hela tiden måste jag ha äggdelen uppåt ifrån fyren så att jag inte får in värme där.
Ja, det blir nog bra. Nu ska jag forma den över den här mallen. Nu måste jag värma hela stålet, hela ägglängden och lite helst utav sidorna, men jag får säkert göra om det några gånger för att passa in den sista vinkeln på skängen upp. Så. Börja med att forma in det så jag får det ungefär centrerat över. Och sen låser jag fast den så. Och sen ska jag forma ner de här sidorna då. Då får jag också se till att jag knackar ner själva äggdelen emot formen här så att jag inte missar en bit där, att det blir för rakt ut i kanten så. Nu ligger den ungefär mitt på där den ska vara. Så nu tar jag en sida i taget och formar in. Så byter vi och tar den andra sidan. Så, nu har jag fått den grundformen som jag vill ha på det här. Så nästa steg blir att vi ska härda det då. Så kan vi ju titta lite på det andra stålet som vi ska lägga på flatan utanpå. Ja. Och så ska vi tunna ut ändarna på det likadant då, så att vi får övergången emellan den här stålet och det mjuka järnet och greppa ordentligt. Är det en liten kant så här man smider ner så får vi ett dike där. Det går aldrig att få bort sen liksom, utan man måste tunna ut den först. Fasar jag till den lite så där först i och med att jag tunnar den så att den inte breddar ut sig för mycket. Va? Och sen går jag fram emot kanten på städet så att jag får med mig så hammaren räcker ända ner om man säger så att det inte blir så höga avsatser kvar. Då blir den så tunn så värmen överförs snabbt. Ja, det är det att när man får börja med att fästa just den där kanten som jag gjorde på det andra stålet där det är tunt. Jag får börja med att fästa det först för det kallnar ju fortast. Ja. Men om man då har det här varma järnet, mjuka järnet emot det här underifrån som värmer på så är det mycket lättare att trycka ner om man ser till att få dit kanten först. För om man misslyckas en gång med det där, då är det skitsvårt att få det bra efteråt om man ska göra om det. Alltså. Så där. Nu är den stålbiten också förberedd då för nästa vällning. Ska du prova på den där biten nu? Jag kan prova en sida åtminstone. Ja, tycker jag. Så får du instruera mig. Ska jag ha lite borax här mellan? Du har vattnat fukta den först i lite vatten. Det är ganska fuktigt. Borax på den. Ja, du kan ta både på den och på den här. Är det här lagom? Ja, det ska vara så det räcker till överallt på den här. Jag syns inte i ändarna, men det räcker.
Det flyter ju ut. Sen andra biten. Och sen lägger du på den också. Har du fuktat den med? Ja, den är fuktig. Ja. Det är bra. Så. Så. Nu är det bara till be till Gud och Sen värmer och sen kör jag precis som du du börjar att fästa den där änden först och en bit upp på den där och sen får du vända på den då. Då värmer jag underifrån nu. Hela tiden nu får du värma underifrån och så ser du vart efter värmen sprider sig upp i den här biten. När värmen börjar sprida sig upp så det blir färg på den här, då tar du den här flussmedlet härifrån och strör på. Det kan du strö på i elden där. Ovanpå stålet så att du får det här skiktet som ligger som ett skydd. Okej. För här är det inte lika högkolat, men i alla fall. Då får du vara med så att det inte eldar upp hela biten. Det är ingen fara. Du får ha lite mera tryck på tycker jag. Det tar en liten stund nu. Jag vill nog ha lite kikhål. Går det bra? Ja, absolut. Jag är lite nyfiken då. När du sen närmar dig så får du lyfta upp den och lägga den lite ovanpå. För du ska inte sikta in dig på att få hela varm så du kan välja alltihopa en gång. Utan du får väl försöka få... Du ser att den börjar bli varm ut i änden där ute. Ja, då tar jag upp den. Du packar i lite kol in under sådär och sen... Har man inte lite kol ovanpå så här då är det jävligt svårt att få upp temperaturen uppe på stålbiten också. Det är bättre att ha lite mera blås underifrån. Som sagt, det här tål ju lite högre temperaturer. Ja, du är vänsterhänt så då ligger den ju på fel sida. Det blir nog bra det. Nu ser jag att det börjar bli grötskal på stålbiten. Nu har vi lite kokt ligger på där. Sådär. Det är faktiskt så att man har lite lättare att ha koll på temperaturen när man får flussmedlet på. Va? För att då ser man när det flyter ut så här. Man kan vicka på den lite. Ja, man ser när det börjar flyta ungefär som mjölk utanpå så här. Då... Det tycker jag med sig gnistor faktiskt. Ja, men det är det där tunna inunder. Du drar den lite fram och tillbaka så ser du lite lättare på. Men jag tror att du kan fästa den där nu. Okej, då gör jag det. Ja. Då gör jag ett försök. Längst ut i änden. Se till att du försöker få fast hela där ute. Vad tror du om detta? Det ser väl bra ut. Borax? Inte i det här läget när den är kall. Utan in med den och värm på den igen. Och sen när du får upp temperaturen då kan du lägga på mera borax. Och då kan du använda det här i flaskan om du vill. Och lägga på sidorna och fram över änden där du ska greppa. Okay. Jag ställer den här nere. Lättare för dig att komma åt. Nu ser jag att det kokar lite där i skarven. Ja, nu kan du ta upp och strö på. Nu kommer det att flyta ut. Dels så stör det på sidorna också då. Så du ska helst täcka den där skarven. Du drar hela vägen liksom med. Jag vill inte gå dit jag vill att du ska. Räcker detta? Ja, man får det till flyta ut överallt. Så. Mera på sidorna där om du har täckt hela vägen där. Det var lite generösare där bortåt. Ja, vi får testa. Så. Nu tar jag den andra kanten. Nu tar du den andra kanten först och fäster den. Sen mittbiten. Och får du lite längre varm så provar du att fästa det också. Annars så ska du inte slå på det du ser inte är tillräckligt varmt. Ja. Men det här är ju lättare att få upp temperaturen på i och med att det är ett mycket tunnare material. Det andra skulle vi värma på högkant nerifrån. Ja, det är klart. Ja, men du ser att det börjar skifta lite färg på lågan där i framkanten. Att det lite gula lågan kommer. Om du drar tillbaka den lite får du se. Nu ska du nog fästa änden tror jag på den där. Och en bit upp på en ta på den också. Stopp, inte mer än så. Bra! Kanske. Och sen går du in och försöker att ta en bit till. Liksom.
Nu kan du lägga på flussmedel innan du går in med den på sidorna. Ovanpå finns det kvar tillräckligt mycket. Men du ser den biten där du inte har fått där, framöver där. Som den inte har greppat. Så. Ja, nu är det bitbit. Och så försöker du få den sista biten där och greppa också. Det här är spännande. Man kommer så här som man ligger och spelar på temperaturer för lite så funkar det inte och lite för mycket så blir det inte så bra. Vad tror du om detta? Men får du inte med det hela på en gång så då vänder du på den och tar den andra änden sen efteråt. Ja. Jag tror nog att du ska tänka dig och slå ihop den biten nu som är. Det blir bra. Ja, det ser inte så tokigt ut kanske. Det blir bra. Visst. Ja, bort den. Inga främmande ämnen emellan sig. Nej, lite pedant. Nej, det blir bra. Absolut. Och den sista biten. När du får det att fästa så här så du tycker det sitter då så att innan du börjar smida ut det så borstar du bort så mycket av det här som möjligt. Alltså för annars så vill det bli gropet i materialet utav det. Kommer fotvärmen nu i slutet här. Så. Det går fort upp med värmen, ja. Ja, nu är det nästan på gränsen till. Ja. Kokar. Då tar du ut det och så knackar du ihop den biten som är kvar där fram. Och se till att du slår ner sidorna på biten också då. Så att Vad säger du, mäster? ser det jättebra ut, ja. Nu har jag mätstickan så vi mäter vi ut när den får temperaturen var du ska göra nedsättningen där. Den här, det har jag det märkt. räcker. Det har jag märkt. Nej, du är inte på rätt ställe kanske. Jo, jag har märkt det. Ja, men precis. Vi borde ju hitta den där. Ja, det blir bra. Inte allt för hårt ännu. Jo, det blir bra. Måste ner mer, va? Nej då. Nu, i fortsättningen så går det över städkanten. Ja. Ta den här vassa kanten här. Och så får du inte slå ihop den så. Utan bara på den ledden innan du får välla den. För annars så... På den ledden? Bara så. Nu. Ja. Bara på högkant. Ja, annars har jag inget motstånd när jag Nej, väljer. precis. Och då blir det för tunt där istället. Så. Vad säger du? Ja, det ska ner. Du ser att nu fick du upp skarven lite högre här. Ja. Så gör en liten försiktig väldning på det här nu innan du fortsätter att sträcka ut den. Okej. Så fördelen med att lägga stålet så här är ju också att man får lite stål i själva övergången här. Att det blir lite starkare i infästning på skängen emot stålet. Och inte ner på stålet nu, då får du glödskal där med som du ska ta bort. Utan ha det en bit upp på tången där du hade själva skarven.
Nu tycker jag att det känns. Sen kan du fortsätta att sträcka ut den på en gång bara sådär. Jaha. Hur var det nu? Du skulle kona på den ledden? Ja, lite grann, men det gör du nu. Lite grann. Den ska kona så. Så? Lite grann. Ja, precis. Lite grann. Men det aning att du ser att den konar ju redan breddmässigt härifrån och hit. Det räcker det alltså. Det är bara det att du tunnar ut den lite på den ledden. Ja, okej. Ryggen och längden. Precis. Du slår ner ryggen lite utanför först. Bara ska sträcka ut. Jag slår ner den lite till på ryggsidan. Sådär ja. Och sen tunnar den lite längre ut. Inte så mycket, bara lite grann. Så långt. Då får du vända på dem så får du ta ner tjacket på andra sidan. Och det är nu du måste hålla koll på i fortsättningen var och vilken sida du har själva äggstålet ligger på. Men du kan göra den här nedsättningen först. Så du mäter ut ungefär så ser du hur långt ifrån den här kanten du ska ta. Det är 1 centimeter upp ungefär. Ja. Så gör du likadant på den sidan. Och på T-sidan så är än så länge. Precis. Så länge jag inte rört om. Det räcker nog att börja med att slå på. 1 centimeter ungefär, ja. Jag ser det. Mera. Ska jag ta mer? Ja, nej, sådär alltså. Ja. Du får nog värma på den lite till för att få med den. Du behöver inte ha så hög temperatur nu på den. Det är bra om du stannar vid den där temperaturen för då får du samtidigt en fin förkoning på äggen när du har ungefär 700-800 grader och sen smider på den samtidigt. Har jag varit där? Ja, men du får hålla det lite mer här, i den sidan här. Och sen ser du att en tunnel får räta upp den då. Han blir lite så, va? Så, ja. Så här. Ja. Men just att han blir så att du får lägga den så. Ja, just det. Han är väl för kall och riktad nu. Det duger. Jag tycker det duger där. Nu stannar vi där. Nu behöver du inte ha, du kan ta en vinkel då som är lite rakare än den här. Att du inte vinklar dem lika mycket. Så, alltså i alla fall, att du vinklar ner. Men vinkla lite mindre. Ja, just det. Att du går lite rakare här. Ja, det blir det. Lyfter upp den lite. Kan det där vara nog? Så provar du jämför med mallen hur han tycker att det bidde. Det blir ungefär likadant som jag hade där, så du får räta ut den lite grann. Ja, det gör jag. Så där ja. Det är lite rakare. Och sen gör du den andra med samma vinkel ungefär. Ja, det blir ju enkelt. Det går att justera lite sen efteråt också. Det är formbart. Även sen man har härdat och anlöpt den så kan man ju forma den lite grann. Så vill man ju ha bocken så nära som möjligt, men det räcker nog. Det tycker jag väl ser riktigt hyfsat ut. Jag kanske hinner slå något slag på den där sidan. Då trycker du ner med tången sen och får läge. Nu får du inte med den andra sidan. Jag lär nu värma en gång till, tror jag. Minst. Om du låser det med tången så kan du liksom trycka ner bägge sidorna på en gång.
slagit ihop det lite mer. Så. Det får duga. Det blir bra, så det. Absolut. Så är nästa steg att vi ska härda de här nu. Nu när vi ska härda så måste jag förvärma oljan vi härdar i så att den ska kyla tillräckligt bra. Den ska alltså bli tillräckligt tunn. Och den värmer jag med en stålbit som jag stoppar ner i oljan. Jag ska upp in 50 grader helst på oljan som jag använder. Kör jag med vatten då ligger jag på 25-30 grader. Men oljan ska vara lite varmare. Och den härdar också lite snällare mot materialet. I och med att vi har ett laminat så här så blir det inte lika stora påfrestningar på infästningen. Nästa steg nu är att vi ska härda den här stålet. Och då försöker jag att värma det jämnt i fyren så jag kommer upp. För min del då, det här stålet är 1% kol i. Och då ska jag upp i en temperatur runt 780 grader. När jag härdar det i olja, kör jag det i vatten så ligger jag på 30 grader lägre temperatur för det kyl lite snabbare, lite hårdare. Och det gäller nu att få upp en jämn temperatur på stålet så att hela stålet är lika varmt och att den här tunna äggdelen som vi nu har börjat slipa fram i grovslipningen, att inte den blir överhettad så att den blir för varm. Nu börjar det vara temperatur på mitten så nu får jag försöka få ändarna med. Det här är rätt så kinkigt. Blir det lite för varmt då blir det grovkornet. Och då är det inte något bra äggstål. Då måste jag låta det svalna ner och så får jag göra om det igen. Nu är äggstålet upp i den temperatur jag tycker jag vill ha. Då kör jag ner det med äggen först i oljan. Och sen rör jag den i oljan för att oljan ska röra sig lite emot så att det blir mera utbyte av olja så att den kyl ner snabbare. Och sen måste jag vara säker på att stålet är tillräckligt kallt innan jag tar upp den här nu. Om det inte ryker nu ryker det ifrån tången, infästningen här, men det ryker inte av själva stålet. Så att nu räcker kylningen. Man ser även på den sidan, det står äggsidan här, att den blir en annan ton på att slaggen faller av där. Det beror på att det rör sig mera ihop med att man får den här martensitstrukturen som är så hård. Så nu ska jag torka av oljan ifrån det här. Och sen nästa steg på den, det blir då anlöpningen för att få bort hårdheten och få tillbaka segheten som jag vill ha i äggstålet. Så här ser man tydligt när jag har härdat den var stålet ligger, var det har blivit martensit. Det är den här ljusa delen här nu. Så nu väntar jag på anlöpningen för att få bort den sprödheten som det har fått och ska bli lagom segt för att vara ett bra äggstål. Nu vågar jag inte mer. Nu börjar det nog vara dags där så ja. Äggen först, sen rör vi lite. Jag ser lite glödskadssläpp här. Ja, det är på insidan du ser det. Ja. Där var stålet ligger. Ganska så jämnt. Ja, det är bra. Det är precis där det är. Ja, det ser fint ut. Det funkar. Så där då. Det järnet som vi har står helt på insidan, ett laminat så alltså. Det är det som har rätat ut sig nu när vi har härdat den. För i och med att det blir martensit så blir det större volym i stålet. Men det stålet som ligger pålagt bara som äggdel här, det har vi inte alls fått den deformationen på. Den har istället fått en liten båge på den ledden. På högkant. Den har sträckt sig den också men det
är inte lika påtagligt, det syns inte lika mycket. Nu ska vi anlöpa de stål som vi har härdat. Och anlöper, det gör vi ju då för att ta bort den här hårdheten som vi har fått vid härdningen när vi har fått martensitbildning. Och så ska vi då på oxiden som bildas på stålet kunna läsa vilken temperatur vi får på äggen och på äggstålet. Så nu är det lite kinkigt. Det är viktigt att man släpper in det bakifrån lagom fort och att vi håller koll på hela tiden att värmen sprider sig framåt mot äggen och att det inte går för snabbt. Går det för fort då får vi kyla ner den biten som har blivit för varm. Och är det någon liten bit som vi inte får värme på ifrån det här varma stålet så kan vi ta en tång och värma och klämma i närheten av där vi vill ha mer värme och så för vi över värmen ifrån tången i biten istället. Men det kan man ju bara göra på korta stycken. Och det här är ju lite kinkigt. Det kan gå väldigt fort. Man laddar och laddar och laddar och så ser man ingenting. Först vid 220 grader ungefär så ser man en ljust gul färg, oxidfärg. Och när man har kommit så långt, då är det inte långt kvar till den här 240 grader eller 230 grader som vi ska upp till på stålen. Josse ska helst landa på sitt stål då på en 230 grader, den är lite mörkt gul och jag ska upp lite högre på det här. Men som sagt, när vi har laddat tillräckligt mycket nu, jag vet inte om du ser färgen med kameran här, men den här min börjar få en gul ton nu mitt på. Så nu får jag satsa på att liksom värma lite mer på ändarna för att kompensera så jag fördelar värmen ordentligt. Jag börjar få en gul ton på det hela, men inte riktigt på det hela. Men jag kanske kan använda lite av lågans värme jämte biten här nu för att ta just i hörnet. Det går nog. Jag gick fort över i lite lila i hörnet nu. Det var lite för mycket värme. Lila kan jag stå ut med i änden för den biten använder man inte så mycket på stålet. Ska jag ta med? Därifrån ser man inte någonting än. Det är svårt att se det. Så nu kan vi fortsätta och rikta upp det lite grann. Ja, du kan hålla den så också. Absolut. Det var där någonstans. Men, ja, just det. Nu ser du att du har ju fått betydligt rätare vinkel där. Alltså det här som sticker ut lite åt sidan, bara vinkeln på den här skängen. Ja, här har vi stålet som vi fick ifrån början och skulle göra en kopia utav. Ja. Och det här stålet är ju då påvält äggstål på höjd så att säga, den ledden. Och det har vi gjort på ett utav stålen och så har du har lagt på stålet på andra ledden på flatan på ditt järn. Jajamän. Och då har vi äggstål hela vägen ända bort i ryggen, alltså på översidan. Och det är ju inga stora problem som har dykt upp nu när vi håller på vält, va? Ja, och lite tur så lyckades jag få det att hänga ihop. Än så länge hänger det ihop. Problemet hela tiden det är ju ändarna på stålet som man väljer på när man lägger det löst ovanpå det andra stålet.
viker man ihop ett järn och väljer in stål, då har man inte alls de problemen. Men så här är det svårt att få, så att det är viktigt att man får änden på stålet att bita direkt. Sen kan man jobba med resten och det brukar inte vara något problem. Man tittar på färgerna när man håller på och väljer och man jobbar på det, men det är nästan lika mycket känsla i det hela. Alltså att man behöver inte se allting, man upplever det ändå på något sätt där det stämmer färgmässigt och hålla på och välja. Det ligger nog mycket i det. Men jag känner mig ganska nöjd med det. Och här ser man ju lite skillnad på det stålet är påvält ovanpå här. Liksom, att man ser en skarv emellan. Och att man ser en liten skarv emellan, det är ju ett hantverk. Alltså. Det är svårt att få den där höga precisionen över hela biten. Så jag tycker vi har lyckats bra med det här. Sen kommer vi in på anlöpningen. Då är det ju nästa steg. Ja. Efter härningen då. Att det är ju det som... Och hitta ett läge. Mitt står det ju lite högre kolhalt och då fick jag lov att jobba med lite högre temperatur. Jag ligger upp emot brunt violett. Och du stannar på gult där. Ja, alltså. lite mörkgult sådär. Ja. Då ligger du på en 225 grader. Ja, någonstans där omkring kanske. Det är nog säkert ett jättebra stål det där, idealet. Det här tycker jag nästan, det, om man tänker så här i mina tankar, otäckast är ju den här anlöpning, för att man är ju, det gör ju som jag tänker ingenting om det blir lite för mjukt. Nej. Men om det blir lite för hårt, om man använder verktyg, att det liksom brister verktyget, då är det ju lite jobbigt. Är det för mjukt så kan man göra om det. Ja, om man överhuvudtaget på ett härdat stål som du har renslipat har fått lite färg på den. Då är du uppe, alltså den första färgen du ser är 220 grader. Då är den väldigt ljust gul. Och har du kommit dit, då har du rätt mycket seghet dit. Alltså, då är inte risken stor. Det kan vara hårdare och sätta upp hårdare och bearbeta när man ska bättra på äggen och sådana där saker. Men risken att man ska bryta den är inte stor alltså. Det är nästan så jag tycker åt andra hållet att får man det lite för mjukt så är det lite tråkigare. Ja, för att då får man... Ja. Då viker den sig kanske där istället. Ja, om man går på en hård kvist. Men jag tycker vi har lyckats bra med dem. Och likheten med det ursprungliga stålet tycker jag också är bra. Du fick ju göra en annan vinkel på ditt. Det har varit lite rakare och det fyller sin funktion på ett annat sätt. Liksom. Går väl att använda till. Så vi har lyckats bra tycker jag med att göra det här. Ja, vi säger så. Ja. Vi är nöjda med vårt arbete.